vi är så många här från Emmanuel här med Per Franklin efter en imponerande knockout-vinst. Per, hur känns det? Det känns jättebra. Det känns grymt. Det var kul att få komma tillbaka till det vinnande sättet igen. Så det känns bra. Det var en väldigt dominant seger. Det ser ut som du har haft ett bra träningsläger inför den här. Ja, men det kändes bra. Så jag gick in från min förra match direkt på det här campet. Men jag fick lite problem med ryggen, så jag hade lite problem att träna. Men det kändes bra ändå faktiskt. Det måste kännas jätteskönt och så att säga rebounda från din senaste förlust med en vinst här framför en väldigt välvillig publik. Ja, det är alltså det är det som är det bästa och sämsta skulle jag säga nästan med att vara på hemmaplan. Det är skönt att ha den här publiken och stödet. Man känner sig verkligen uppskattad och det känns skitkul. Det sätter ju lite mer press på en, men när man vinner kan man ju bara älska det liksom. Var det din del av din gameplan och gå vidare till Crucifix och säkra en knockout, eller var det bara något som så att säga kom med fighten? Nej, jag fick ju höra innan då liksom att hans vinster har kommit via knockout eller TKO och hans förluster har kommit via submission, så det kändes väl ganska naturligt för mig att ta det till marken då liksom. Så det var det som var gameplanen, men man kan aldrig dyka direkt på någon, så man måste hålla det stående, men ja, det var helt klart marken som var mitt game. Det var absolut där du säkrade din vinst. Hur ser du på framtiden? Nej, alltså jag ser den bara som att fortsätta helt enkelt. Nu har jag börjat vinna igen. Det var ju kul, så att nu är det bara att fortsätta. Jag vet inte när nästa match är planerad, men jag kommer fortsätta gå matcher liksom. Fan, det är, alltså sånt här är ju helt underbart, så fan, absolut. Jag får nog hålla med dig och vi kommer fortsätta titta. Tack så mycket för Per. Väldigt bra match. Det var allt från oss. Herr Franklin. Tack så mycket. Du vill tacka någon sponsor? Nej, jag vill tacka alla som tittar. Tack alla på läktaren, publiken och Domination, Shooters, Gladius, mina träningskamrater, fan, alla. Tack själv, Per. Tack så mycket.